Ska vi titta på ano då? A där. Så har vi antingen x är lika med 0 eller x minus 4 är lika med 0. Så vårt x av 1 är lika med 0 eller om vi adderar båda led med 4 så vårt x är lika med 4. Vi kallar den för x av 2. För b så har vi 2x minus 5 måste vara lika med 0 eller x addera med 9 är lika med 0. Min förklaring hade jag i den första videon i den här, eller videoklippet i den här playlist då. Så adderar vi båda led med 5 så får vi 2x är lika med 5. Dividerar båda led med 2 så har vi x är lika med 5 halv. Eller vill ni, väljer ni skriva i decimaler 2,5. Okej, så tar vi båda led med 9. Så har vi x är lika med negativ 9. Vi skriver ettan där och tvåan där.